Oj, här är många fler. Och här har de tältat ute i häven. Nej, det är så fint så. Ja. Det är beställt. Ja. Ja. Och här kommer den med en gäve. Hej. Hej. Och nu vet han dig. Ja, jag säger, jag har sagt ett par gånger, men jag vet inte. Ja. Ska man leva med att få det av oss? Hej, Janne. Vill du stå? Nej, den tar bara på mitt ben. Jag fick aldrig lära mig. Det är inte skolan, jag. Tack för du. Kick i glaset. Jag ska se. Det är faktiskt många. Getingar nu. Ja. Det här är deras paradis. Det är dem, där ska bo i det. Fäller mer en kände.